Hej på er! Välkomna tillbaka till en ny video på långsam svenska. Idag ville jag dela med mig av mina bästa pluggtips. Jag är ingen expert, jag är inte en lärare, jag är bara en helt vanlig person som just nu håller på att lära mig ett språk. Precis som ni. Och då tänkte jag att det som funkar för mig, det kanske funkar för dig med. Så varför inte dela med oss? Och om du har något supertips, skriv det nere i kommentarsfältet så att vi kan dela med oss av alla våra bästa tips. Så, mitt största tips och grunden till alla tips jag har är ha kul. Har man inte kul när man lär sig så kommer det vara mycket svårare och mycket tråkigare. Så, när jag lär mig spanska så kollar jag jättemycket på Paddle, där kommentatorerna pratar på spanska och spelarna pratar på spanska. Mira Tapia, sacándola por tres con ese reverso. Nunca nadie me había hecho sentir tan cómodo. He pasado toda la semana con ellos. Och så pluggar jag vad de säger, översätter meningar och ord och börjar så småningom att bli så mycket bättre på att förstå alla kommentatorer och spelare. Och jag gör det för att jag tycker det är så kul. Och det är inte så komplicerat heller. Jag har Google Translate på min telefon och när jag hör något som jag inte förstår eller vill kolla upp så skriver jag in det i Google Translate och sen så skriver jag ibland upp det för att komma ihåg. Ett annat tips är att hitta en bok som du kanske har läst på ditt språk och köp den boken på svenska istället. Jag köpte första Harry Potter-boken på spanska. Ja, det är egentligen en väldigt hög nivå och kanske lite för svårt för mig som är nybörjare. Men so what? Vem bryr sig? Jag börjar läsa. Jag startar från början. Jag har en blyertspenna i handen och så läser jag. När det är något ord som jag inte förstår så stryker jag under det ordet. Och jag kanske läser 2-3 sidor och sen går jag igenom de orden och översätter. Sen gör jag något annat. Nämligen går in på en app på min telefon som heter Flashcards. I den appen fyller jag i alla spanska ord och översättningen på de orden. Sen kan man öva på de orden tills man kan dem. Och när jag har lärt mig alla de orden, då kan jag läsa samma sidor i boken och förstå allt. Och det tycker jag är jättekul. Det är ett riktigt bra sätt att lära sig nytt vokabulär. Ett annat
kul tips om du gillar att skriva är att skriva lite om din dag som en dagbok ungefär. Ska vi se om jag har något. Här till exempel har jag på ena sidan skrivit om min dag på spanska och använt mig av det vokabulär jag har och bara gjort mitt bästa för att beskriva min dag. Sen så översätter jag det till riktig spanska eller korrekt spanska och skriver den korrekta versionen av vad jag ville säga på den här sidan. Så kan jag jämföra min spanska och riktig spanska. Och ju fler gånger jag gör det, desto närmare kommer jag. Jag blir bättre och bättre för varje gång. Och sist men inte minst så har jag ett tips som kanske kan vara lite svårt beroende på var du bor och var du är någonstans. Men jag har en spanska kompis som jag pratar spanska med varje vecka. Så jag får öva på att prata, säga orden, bygga meningar med någon som kan spanska. Och det har varit så värdefullt för mig. Så jag kan verkligen tipsa om att hitta någon som du kan prata svenska med. Och det spelar ingen roll om du inte kan perfekt och du gör fel och sånt. Det gör inget. Det viktigaste är att våga börja använda språket. Att komma över den där barriären som gör att man inte vågar och håller tillbaka. Det är viktigt att bara kasta sig ut och våga prata. Om du inte har någon att prata svenska med så vill jag göra lite reklam för min Patreon. På min Patreon så finns det möjlighet att boka in sig på små gruppsamtal. Förra veckan hade vi ett gruppsamtal där vi pratade om oss själva. Och den här veckan har vi ett gruppsamtal där jag kommer att beskriva en bild som jag har ritat. Och sen får de som är med på samtalet försöka rita av samma bild bara baserat på vad jag säger. Sen får man också öva på att prata genom att beskriva vad man har ritat. Det gör inget om man säger fel. Alla är där för att öva och lära sig. Så, om du vill ha någon att prata med och du vill ha mer videor från mig och kanske till och med lyssna på min exklusiva podcast på långsam svenska, ja, då rekommenderar jag verkligen att gå med i min Patreon. Länken till Patreon finns nere i beskrivningen. Och har du några riktigt bra pluggtips, skriv dem nere i kommentarerna. Tack för att du har tittat och vi ses igen i nästa video. Hej då!